Det här är en helt vanlig snabbmatskedja. Ett ställe som anses vara ohälsosamt. Och under de kommande 50 timmarna kommer jag bara äta snabbmat. Jag är skithungrig. Men behöver det verkligen vara ohälsosamt? Det här var riktigt gott. Kan man verkligen hålla sig mätt? Och vilket snabbmatsställe har bäst alternativ? Så det finns inga alternativ att äta hälsosamt. Okej, vi ska käka frukost som blir första måltiden och vi befinner oss på Donken. Så jag hoppas det här kommer vara gott, men även rätt kalorisnålt med hög protein. Tack så mycket. Jag beställde en McMuffin, bacon och ägg utan ost och sen en svart kaffe. Så vi ska öppna upp den och se hur torr den är. Den innehåller 330 kalorier och 18 gram protein. Det här blir frukosten. Alltså den är lite torr och det är inte så mycket volymmat. Det här är liksom hela frukosten. Dock så är jag ingen jättestor ätare när det gäller frukost. Jag tror det här är rätt lagom för mig. Och sen kaffen på det. Så skål. Då har jag käkat upp. Mättnadskänslan skulle jag säga är 7 av 10. Så det är faktiskt bra för det är mycket fetter i den här måltiden. Jag tyckte dock det var gott. Det var ingenting som smakade jätteäckligt. Lite torrt för jag tog ju bort osten. Men det är där jag sparar kalorier. Det är då man kan äta onyttig mat som ändå blir hälsosam. Lunch skulle ätas på Max. Men istället för Sveriges godaste hamburgare väljer jag ett av de många nyttiga alternativ det erbjuder. Jag köpte en Caesar och ginger sallad. Och istället för crispy chicken så bytte jag ut det till grilled chicken. Så där sparar jag ungefär 150-200 kalorier, så det är rätt mycket. Men det ser väldigt aptitligt ut så jag ska ta en tugga nu och se hur det smakar. Och så har jag även vatten här till. 0 kalorier. Det här var riktigt gott. För så här är grejen, när jag äter snabbmat så tar jag aldrig sånt här. Alltså det finns inte på kartan. För mig är det så här, om jag åker till snabbmat så äter jag onyttigt. Det är liksom hela poängen och upplevelsen. Om de hade serverat den här på en tallrik som inte är plast så hade jag nog inte trott att det här var snabbmat. För det här var väldigt gott. Och under en dag så vill man även äta med volym. Så man vill inte bara äta små portioner. Och det här är en bra portion. 420-450 kalorier, 30 gram protein och det smakar väldigt bra. Salladen har massa ingredienser i, så att den ska innehålla kyckling, salladsblandning, riven morot, salladslök, koriander, sesamfröd och sen sesam ginger dressing. Så att den har väldigt mycket i ett, vilket gör att den smakar väldigt bra. Så nu ska jag damma det här och få upp energin för jag behöver verkligen bränsle nu innan gymmet. Okej, sista tuggan. Okej, klar. Det här var extremt gott faktiskt. Jag är 9 utav 10 mätt. Jag är nöjd. Det här kändes fräscht. Det här skulle jag absolut rekommendera som ta ett nyttigare alternativ när ni är på Max om ni inte vill ha den här grisiga början. Jag känner mig fortfarande pigg i kroppen. Jag känner mig inte så här bloated och att man känner sig nästan äcklig när man har ätit det. Man känner sig fräsch. Med ett sammanlagt betyg av allting så ger det 9 utav 10. Nu är jag hemma för gymmet och det var 2 timmar sedan jag käkade och jag börjar faktiskt känna lite hunger. Så den här salladen var mättande till en början. Men nu börjar jag känna att magen kurrar och jag behöver lite kalorier. Än så länge så känner jag mig väldigt lätt, pigg. Jag fick riktigt bra pump på gymmet så jag ser fram emot middagen. Det har blivit dags för middag. Jag är skithungrig. Att bara äta hälsosam snabbmat gör en hungrig. Jag känner mig ändå lätt. Känns bra. Men energin dippar som fan efter gymmet. Så det är dags att gå in. Vi är på KFC. Så vi får se. Jag har ingen aning. För jag äter aldrig här. Så jag vet inte ens vad jag ska beställa. Så jag tänkte fråga personalen. Så nu går jag och gör det. Vad är det hälsosammaste ni har på menyn? Ja, det var våra veggies, grönsaker, men också friterat. Så allt är friterat? Allt. Så det finns inga alternativ att äta hälsosamt? Inte i KFC. Nu hade jag faktiskt ingen aning om jag skulle lyckas hitta något som inte var en kaloribomb. Så det vi beställde var 4 veggie stripes och det fanns inte ens ett alternativ att välja bort friteringen. För det fanns inget alternativ att grilla kycklingen här så att det här var det enda som var hälsosamt. Det var enligt personalen. Så de här 4 veggie stripesen som är friterade är 280 kalorier. Coleslawen är 170 kalorier och sen ifall man väljer att lägga till pommes så är det 320 kalorier. Så bara 4 veggie stripes och coleslaw är 450 kalorier, 8 gram protein. Så vi ska göra en taste test nu. Det är faktiskt helt okej. Det här smakar inte veggie. Jag hade nästan trott att det här var någon sorts kyckling. Och så ska vi testa coleslaw. Ja, den var god men jag tror den var typ lite stark. Mycket majonnäs känner man. Okej, om man ska veta det kanske inte den bästa coleslaw jag ätit, men det var relativt gott. En liten rolig sak var att när jag beställde det hälsosammare alternativet tog det faktiskt längre tid. Jämfört med det mer ohälsosammare måltiden. Så det är inte alltid att hälsosammare är bättre. Utan du väntar längre och sen om man verkligen vill ha sin mat snabbt så dröjer det faktiskt lång tid. Så skål, nu ska jag äta upp de här 4 veggiesarna. Det här var inte min favorit om man ska vara helt ärlig.
Jag tar tillbaka det här med coleslaw. För nu när jag äter den, alltså Eldorados är bättre skulle jag säga. För den här känns, det är någonting som är surt i den. Det känns nästan som att majonnäsen är utspädd med något. Jag vet inte om det är så mycket liv i den här. Jag måste ju bli mätt, så jag måste ju äta den. Då har jag ätit upp och jag undvek pommesen. Jag vill komma undan hälsosamt. Så jag känner mig inte jättemätt. Utan jag skulle säga mättnadskänsla är en 5,5 utav 10. Coleslaw, den får 4 utav 10. Veggiesarna, alltså de förvånar mig faktiskt. Så jag ger dem faktiskt en 6 utav 10. Och sen ett overall-betyg. Jag tycker bemötandet, allting var bra här. Men vi måste fokusera på maten och det hälsosammaste. Och ifall det fanns hälsosamma alternativ. Och där måste KFC fallera. Jag hittar inte några hälsosamma alternativ, utan det här är friterat och det går under all kritik när det gäller hälsosamt. Så ett overall-betyg på hela KFC, tyvärr, 3 utav 10. God morgon, det är dag 2. Vi ska käka vår första måltid, vilket blir frukost här på Burger King. Så vi går in och så kikar vi vad för hälsosamma alternativ de har. Okej, vi beställde in en Caesar bacon wrap. För de hade ingen frukost här. Och det här var det nyttigaste alternativet enligt dem. För Caesarsalladen var slut. Så det är en wrap som gäller. Och den här innehåller 450 till 500 kalorier. Och det här var deras nyttigaste alternativ just på den här lokala Burger King. Och så blev det en svart kaffe till det här. Och det här är min frukost. Så jag vet inte hur bra det här är egentligen ur ett hälsoperspektiv. Men med tanke på att de bara hade det så fanns det bara det som alternativ. Men om det finns något dåligt så finns det alltid något bra. Den här innehåller 28 till 32 gram protein. Så att den bygger ju rätt bra gains. Så vi ska taste-testa den nu. Okej, det här var gott. Men jag känner liksom flötet, fettet. Det här var riktigt gott. Men jag vet inte ens om jag vill kalla det här hälsosamt. För nu när jag ser, då var det nog inte bara bacon utan det är kyckling som är friterad i en wrap. Caesardressing. Och ost och lök och sallad och bacon. Jag tror det här är mer än 500 kalorier. Och så svart kaffe till. För vi måste snåla in på kalorierna. 0 kalorier. Alltså när jag äter den här och tar mina tuggar så känner jag mig som en kung. Den var lite spicy. Lite hetta till det. Men det var perfekt hetta. Det här var inte liksom några konstigheter, men är väldigt god. Okej, då har jag käkat upp. Det var faktiskt sjukt gott, men det var inget frukost i min tycke. Med tanke på att det här är liksom mat, det här är ingen frukost. Mättnadskänslan skulle jag absolut nästan ge 9 utav 10. Jag känner mig väldigt mätt. Och smaken, sjukt god. Alltså det är så här, det här är en wrap. Det är inte jättehälsosamt, jättenyttigt. Den får 8 utav 10, men ett overall-betyg. Är det hälsosamt? Hade man kunnat äta det som frukost varje dag? Det är ingen frukost. Jag måste ändå ge den helt okej, för jag blev mätt, det smakade gott. Det var inte väldigt mycket kalorier, utan det är ändå en vanlig måltid, typ 500 kalorier. Helt okej protein. Så jag ger den ändå 6 utav 10. Skål, nu måste jag dricka upp min kaffe innan den blir kall. Okej, det har blivit dags för lunch. Jag tänkte käka Subway nu och jag har faktiskt ingen aning. Jag vet ju att de gör sina mackor, men jag tänkte fråga det mest hälsosammaste alternativet de har. Men den här Veggie Delight, är det mest främst grönsaker eller? Egentligen det är bara ost, bröd och grönsaker. Jag var ute efter något fräscht, men som ändå inte kändes för tungt. Som gjorde mig mätt till skillnad från tidigare måltider. Och detta visar sig personalen ha koll på. Jag äter bara här i 5 år. Ja, du bara äter här? Ja. Så du äter bara typ hälsosamt då? Så om jag hade gjort samma med donken, då skulle jag inte ha Nej. Då har vi hämtat mackan och det blev en lång variant. Men det är ju bara brödet som är egentligen onyttigt. Enligt hennes bästa alternativ för att vara hälsosam så var det pumpafrönbröd, kycklingbröst valde jag till istället för ost. Och sen är det bara grönsaker. Så det enda egentligen som är onyttigt är brödet. Okej, här har vi den. Och vi fick även en kaka på köpet. Men det är ju lite intressant för jag ska äta hälsosamt så det blir ingen kaka. Men nu ska vi testa hälsosam mat på Subway. Det här var gott. Jag förväntade mig att det skulle bli så mycket mer torrt. Men det var faktiskt inte så illa. Jag ska testa igen. Jag tror det är så här. Kycklingen och tomaten gör det väldigt mycket mer saftigare än ifall man inte skulle ha med dem. Det är klart, om du har med sås och sånt då blir det mycket godare, men då sticker det iväg med kalorierna också. Okej, det går inte att hitta riktigt exakt hur mycket kalorier den här mackan innehåller, men hela brödet innehåller 400 kalorier. Jag kan inte tro att kycklingen har mer än 150 kalorier som max, för det var inte mer än 100 gram kyckling här i. Sallad, tomat, lök, 50 kalorier som max. Jag tror att den här mackan är mellan 400 kalorier och 600 kalorier. Det kan liksom inte vara mer, för alltså, det är ju bara brödet.
som är onyttigt. Sen jämförde hon också med ifall hon skulle jobba på Donken, så sa hon att det skulle gå åt det andra hållet. Då skulle hon äta så mycket mer onyttigt än vad hon egentligen gör. Så att om du gör smartare val så kommer du liksom inte komma till den punkt att du blir väldigt ohälsosam. Din energi kanske inte finns där, så det gäller liksom att hitta de här rätta alternativen för att sen kunna bli hälsosam. Okej, då var det klart. Då har jag ätit upp hela mackan och 8 utav 10 nöjd. Det här var en bra måltid. Jag kände att jag fick i mitt protein, kolhydrater och sallad. Smaken, det var inte jättetorrt, men det var kanske inte heller det saftigaste mackan jag käkat. Så där skulle jag säga, jag hade kunnat äta det här igen. 6,5 utav 10. Det var inte det värsta, det var inte det bästa. Och sen ett overall-betyg. Med tanke på att hon gav mig tips och att Subway är väldigt lätt att ta ett hälsosamma val, så skulle jag säga att det är Subway får 9 utav 10. Det var riktigt bra. Det finns sina sallader, det finns kyckling och sånt. Sen kan man alltid välja bort brödet om det skulle vara verkligen att man vill komma undan kolhydrater och komma undan hälsosammare. Så att det här var bra. Jag var nöjd. Nu får vi invänta tills jag ska käka middag. Det har blivit dags för den sista måltiden. Det har blivit dags för middag. Och vilket bättre val tar man inte än att köra på Domino's pizza. Nu ska vi gå in och designa en helt egen pizza. Så vi försöker göra den så hälsosam det bara går. Nu ställs jag inför den största utmaningen hittills. Kan man verkligen göra en pizza nyttig? Eller visar sig utmaningen svårare än jag trott? Då har vi pizzan här och hela den här pizzan ska tydligen vara 1050 kalorier. Alltså det är rätt sjukt egentligen. Den ska innehålla 78 gram protein för att jag tog extra feta-kyckling, så det är en bra stor måltid liksom med protein. Men man kan ha sina spekulationer. Är det verkligen 80 gram protein alltså på hela pizzan? Jag tror inte det. Jag tror de snålar lite. En skiva, den är uppdelad i 4, är 260 kalorier. Så vi ska testa nu. Det är ingen ost. Det här ska vara en väldigt hälsosam. Alltså det går inte att göra den mer hälsosam än vad jag gjorde den. Jävlar vad gott. Det här var sjukt gott. Det är väldigt mycket grönsaker på. Jag försökte bara göra den väldigt hälsosam. Men jag tror alltså det går inte att göra den hälsosam. Alltså det här är liksom, det är för mycket. Jag har ätit en slice nu. Jag kommer bara äta halva pizzan för det blir 520 kalorier. Vilket gör den här måltiden till hyfsat bra. Det är 520 kalorier och 40 gram protein. Så det är inte faktiskt jättedåligt. Så det handlar inte bara om vad du äter utan det handlar om mängden du äter. Jag måste avnyta den här för jag är sjukt hungrig nu. Okej, då var den måltiden klar. Det var gott, men det var inte mycket mat. Så jag är fortfarande hungrig. Jag vill ha mer mat. Det var alldeles för lite. Jag känner fortfarande hungerkänslan. Kalorierna behöver komma ner i min mage. Alltså det behövs inte ost och sånt, utan den här smaken var väldigt, väldigt god. Så den ger lätt en 9 utav 10. Men mättnadskänslan, den är inte där. Jag skulle säga 4 utav 10. Jag är liksom inte mätt. Sen här på Domino's, ett overall-betyg. Jag skulle säga så här. Det finns inte jättemycket alternativ att göra pizzan nyttig. Och det säger sig lite självt. Det är ett pizzaställe liksom. Jag tog den minsta pizzan. Det var 22 cm i diameter. Det finns inte mindre än det. Sen kanske man kan beställa pizzan halv, men att göra sin egna pizza så fanns inte det som ett alternativ. Så ett betyg för Domino's skulle jag säga är en 3 utav 10. Alltså det går liksom inte att göra det nyttigt, utan det blir liksom, ska du äta här, då blir det onyttigt. Men nu är jag klar, så nu drar jag. Då har jag ätit nyttig snabbmat i 50 timmar och min sammanfattning är att det är inte värt det. Det här kostar mig totalt 612 kronor. Jag blev inte riktigt mätt under hela dagarna och jag känner att man äter mer med hjärnan. Jag äter liksom en liten portion, det smakar lite sådär och sen vill jag bara ha mer och mer och mer. Så om jag skulle äta hälsosam kost fast mer, då skulle jag bli mer nöjd än att äta lite utav ett onyttigare alternativ. Det är väldigt svårt att hitta hälsosamma alternativ på snabbmatskedjor eftersom att du måste oftast plocka bort saker, vilket resulterar till att din måltid blir minimal. Du bara tar de här guldkornen i en stor måltid, vilket gör att du kommer förbli hungrig. Sen en annan sak jag la märke till var att när jag beställer de här hälsosammare alternativen så tog det längre tid. Det är inte lika vanligt att man beställer hälsosamt på en snabbmatskedja. Så efter dessa 50 timmar så kan jag konstatera att det är faktiskt inte värt att äta nyttig snabbmat. När du går till en snabbmatskedja, njut. Ta den här måltiden du vill ha, men det handlar om en balans. Men nu är jag trött på att äta nyttigt och hälsosamt, så nu ska jag gå och trycka godis. Vi hörs i nästa video.